Idag har vi tagit oss till den svenska vintersportens mecka, i alla fall ett av dem, även om det inte syns när vi är här, för det är underbart ljuvligt, härligt sommarväder. Och här inne bor, kan det vara en av Sveriges mest framgångsrika vinteridrottare de närmaste 10 åren framöver? Häng med. Ingen cykel för jag. Då vet man att man är i vinterstad. Skidor och kälkar. Ring på. Elvira, hey. Står redo vid dörren. Välkomna. Hej, hey, tack så mycket. Du bjuder på otroligt härligt sommarväder i vinterstad. Ja, ibland så. Det är inte varje dag, men nu har vi lite tur med vädret. Ja. Och jag vet att du ska flytta. Ja. Och du ska flytta mycket närmare din arbetsplats. Ja, men precis. Jag kommer ha riktigt nära till skidstadion. Nästan krypavstånd. Ja. Gött. Skidor och kälka förvarar man här. Så det är ingen cykel. Nej, här är det skidor. Och vadå? Men märks det liksom i hela det här området? Att det finns. Det är vallabodar till lägenheterna. Och det är 3 till skidskyttar som bor i samma fyrkant som jag här på lägenhetsområdet. Så det är skidåkar tätt här i stan. Men jag säger också snabbt att du har ju de finaste troféerna här framme. Det här är ju OS-medaljer, va? Precis. Får man då bara ta på dem? Ja, det får man. För det här, oj, vilken fin lada. Det här är ju guldmedaljen. Ja. Utgår jag från. Stafett. Jajamän. Ja. Och där är 2 silvermedaljer också. Ja. Nära. Ja, men jag är ganska nöjd med de silverna ändå. Jag förstår det. Nu när du ska flytta då, vill man ha grejerna framme eller brukar du vilja ha det? Titta och känna? Det går lite i perioder. Ibland så har jag dem inte framme, då har jag dem. Då har jag locken på lådorna. Jaha, okej. Okay. Men de blir dammiga och alltihopa. Ah. Men i nya lägenheten då tänker jag att jag ska ha ett som vitrinskåp så jag kan ha dem, framme. För det är ju... Det är ju kul att påminnas av dem dagligen. För det är lite det som var min fråga. Vill man se dem eller känner man, blir man pressad? Nej då. Det är så mycket fantastiska minnen. Ja. Och det är ju precis det där man strävar efter. Och att då liksom bli påmind om att man har gjort det. Men det hjälper lite till att veta att har jag gjort det, då kan jag göra det igen. Ja. Och det är möjligt. Häftigt. Och så fick man ju de där också. Ja. Men fick du bara... Nej, den tredje är hemma hos mamma och pappa. Ja. Så att de har både maskotar från Pyeongchang, då, från Hanna och så nu från Beijing också. Du får berätta lite vad det här är för fina grejer. Det här är som en ungdomsmästerskap eller något. Det är i totala världskuppen så delar de ut för det där. De gjorde om det lite, men jag vann först Rookie of the Year. Mm. Det, när man är ny på världskuppen, den som tar mest poäng. Mm. Så det vann jag min första säsong. Sen i vintras vann jag U25, bästa under 25 i totala världskuppen. Den har tyvärr gått sönder, så jag måste... den gick sönder i frakten hit, så jag måste skicka iväg och laga den. Hur mycket lever man som liksom skidskytt över ett helt år? Nu är det ju fint och sommar här, vi är i, ska vi säga, i sommartid helt enkelt. Ja, men vi har ju våran egentliga semester i april. Det är då vi har ledigt, så att säga. Då kan jag göra vad jag vill. Då har jag ingen träningsplan eller någonting. Men från och med 1 maj så har vi träningsplan varje dag fram till säsongen drar igång. Sen är det klart att vi har några vilodagar då och då. Och då kan man ju passa på att njuta av sommaren mer som en vanlig människa. Ja. Men annars tränar vi ju fruktansvärt mycket hela sommaren och hösten. Så april, då drar du till liksom... Ja, då kan jag åka på en semester. Ja. Det kan jag göra. Men sen är det bara... Sen är det träning. Ser du snö då någon gång liksom under sommaren? Nej, vi är inte på snö någonting förrän i oktober faktiskt. Det är ju ändå lite ovanligt för att vara en vinteridrott att vi inte är någonting på snö. Men vi har ju rullskidorna och det är faktiskt... Det blir faktiskt ganska likt. Och att då kunna köra rullskidor för att sen gå på snö typ en månad innan tävlingssäsongen, det räcker. Om man har banan inne så är det liksom... Ja, det funkar bra. Och är man så skidskytt, då vet man att det finns ett vapenskåp. Det måste man ha. Ja, precis. Eller hur? Ja. Det är ju
Våra vapen är ju, det är ju riktiga vapen. Ja. Så det är klart man behöver ett vapenskåp. Annars får man inte ha dem hemma. Nej, nej, du måste ha ett vapenskåp för att få äga ett vapen. Ja. Jag tänkte kolla, alltså, hur många vapen har man? Egentligen så har man två. Alltså, för det är ju både stocken då, och sen så är det pipan och systemet. Så det är som två olika delar kan man säga. Och, man har oftast dubbla uppsättningar av bägge. Ett pipa och system som du tränar med och ett som du tävlar med. Och sen så har du en stock som du har som din huvudstock. Stock, för att förklara. Det är... Men det är liksom trädelen, det som är själva det du håller i. Inte metallen som du skjuter med, utan det du håller i. Ja. Jag är med. Där har du en som du använder huvudsakligen. Men sen så vill du gärna ha ett i reserv. För det är ganska lätt, säg att du ramlar, då är det ganska lätt att det går sönder. I och med att det är ändå i trä. Ja, så säg att du kraschar i en utförsbacke så är det ganska lätt hänt att någonting faktiskt går sönder. Och då vill du gärna ha en i reserv, för det är ju specialbeställt och handgjort och allt möjligt. Så det är, man kommer inte kunna få fram en ny på en vecka liksom. Utan, jag tänkte att man hade flera vapen, att man liksom valde som en pingispelare att nu har mitt favorit. Nej, det skulle bli väldigt dyrt. Ja, för att det var min nästa fråga. Ja. Vad kostar en sån här apparat? Alltså allting komplett med stock och allting, det är kanske runt 30-35 000. Mm, det är klart, det är mer än ett pingisrack. Ja, det är mer än ett pingisrack. Och hur ofta byter du? Nej, men jag, det systemet som jag har nu, det har jag ändå haft i 5-6 år. Men jag har ett nytt på väg som jag då kommer byta ut och ha till mitt huvud och tävla med. Sen har jag det här då som jag använder nu som träningssystem då. Ursäkta dumma frågor då, men har man ammunition hemma då också? Ja, det har man. Alltså man har allt. Då får man också ha vapenskåpet då, eller? Ja, det kan man förvara separat. Men det är inte riktigt samma regler för att förvara ammunition. Ja, men det har man också hemma. Mm. Det är kockade frågor, men det är sånt man vill veta. Ja. Om man är kommande skidskytt. Så vi ska ju då som vanligt köra en liten utmaning. Precis. Och det är dubbelt upp för att jag har precis lärt mig att åka några gånger på rullskidor. Åka är väl att ta i kanske, men åtminstone stå på dem. Så vi ska skjuta lite och vi ska rulla lite. Ja, det ska bli väldigt, väldigt spännande. Ja. Ser mycket fram emot det, eller inte? Det är lite, alltså när jag var liten så då tyckte jag jättemycket om skidåkningen och sådär. När jag var liksom yngre, alltså runt 10 år, så där, då tyckte jag det var jättekul. Sen hade jag några tyngre år som äldre ungdom och första års junior. Och då var jag inte alls säker på att jag ville gå skidgymnasium överhuvudtaget. Och jag höll på att inte komma in heller. Jag var liksom för dålig nästan för att komma in på skidgymnasiet. Så då var det väldigt nära att jag slutade, liksom, att det inte blev skidskytte. Men jag kom in med lite tur och det var, då hade jag fick ordning på lite saker. Jag hade väldigt låga blodvärden och lite sådana saker som vi då fick ordning på. Och då kom utvecklingen efter det också. För då kunde jag börja träna ordentligt och då blev jag bättre snabbt. Och då var det roligare. Härligt att jag fick låna grejer här. Ja, jajamän. Så spännande. Det här känns ju lite som ett paradis för skidskytt. Ja, men det är ju verkligen det. Här finns verkligen allt för oss. Ja. Det är ju en anledning till varför alla väljer att bo här. Det är för att det är klart bäst förutsättningar här. Och nu ska du flytta så att du ska bo där borta någonstans. Ja. Så kan du promenixa hit till arbetsplatsen. Det blir perfekt. Ja. Tror du att jag kommer att hantera de här? Ja, framåt ska du väl förhoppningsvis ta det i alla fall. Sen får vi se om du tar det ner på mattan också. Det vet jag inte hur man gör. Ja, det ska lösa sig. Det ska bli kul här. Ja. Jag ser fram emot det. Vi ska nu för första gången göra en lite större satsning på totala världscupen. Vi har ju tidigare år haft, som i vintras hade vi OS och sådär, och då har vi inte riktigt tävlat allt. Utan då har vi stått över några tävlingar för att kunna förbereda oss för mästerskapet. Men i år är planen att tävla, om man nu håller sig frisk och så, att tävla allt. Sen är det klart att vi har ett VM också, vi har VM varje år. Så det är väl årets största höjdpunkt, men tanken är att tävla så mycket som möjligt för att ändå ge sig en chans för totala världscupen. Ska byta om här i det fria, eftersom jag då kommer ha lite skydd på mig. Ja, men vi ska ta fram matta och lite grejer, så det är lite att förbereda. Jag vet inte, du är elak du är. Jag vågar inte åka annars, jag vågar att jag ska... Nej, men du kan börja. Vi kan börja med att testa utan rullskidor. Nej, nej.
jag vill åka. Ja, men det är ändå ett vapen så det kan vara bra att testa skjuta innan. För allas säkerhet. Ja. Så här ser skotten ut. De är små. Ja. Det är därför de ser lite pilliga ut också när folk håller på. Man ser den här bilden. Ja, när du ska fylla reservskott och sånt. Då tänker man fan vad de på med, men de är ju faktiskt mycket mindre än jag trodde. Och så är det 15 minus ute och du kallar om fingrarna och tävlingspuls. Då är det inte så lätt helt plötsligt. För det är ju inget kikarsikte heller, utan vi skjuter ju med diopter, heter det. Så då har du flera ringar du ska centrera istället. Du tittar egentligen bara genom ett hål. Det är inget kikarsikte eller någonting. Utan... Finns det inte ens en sån? Ja, du har en ring som du har liksom. Det är en pinne och sen en ring. Aha. Det ser egentligen ut sådär. Men det är liksom, det är som två saker du ska centrera. Både pricken i den här ringen som är här uppe. Mm. Men sen så har du även ett hål här som du sitter igenom. Och då måste liksom det här vara i mitten av det hålet. Så det är två saker man ska centrera. Jag är redan lost. Ja. Det är lite därför vi ska testa att skjuta utan puls först. Okay. Och utan rullskidor på fötterna. Det kommer bli mycket lättare. Mitt mål med det hela är att jag vill bli en bra, så bra skidskytt som bara jag kan bli. Sen vill jag att det ska innebära OS-guld och VM-guld och allt möjligt. Men jag kan ju bara utgå ifrån mig själv och min utveckling. Så det är den som driver mig egentligen att fortsätta utvecklas. Det är att jag vill göra mitt bästa och bli så bra som jag kan bli. Sen är det någon annan som är bättre än mig när jag har blivit så bra som jag kan bli. Då kan inte jag göra någonting åt det. Utan jag kan ju bara påverka det jag gör. Och är det då någon som fortfarande är bättre än mig då är det så. Det är så? Jajamän, då är vi här. Till slut, skjutvallen. Mm. Och mattan. Mattan, med precis. Med mjuk och skön. Mjuk och skön. Och vapnet är som sagt ett riktigt vapen. Så det gäller ju att man har koll på grejerna ändå. Mm. Alltså respekt. Man, exakt. Det är som sagt ett riktigt vapen så att man ska alltid peka pipan åt rätt håll. Mm. Och vara noggrann med det. Men det ska nog gå bra. Nu ska du få testa till att börja med i alla fall. Vi får se hur det går med att skjuta med ett sånt här stöd. Sen ska du få testa att skjuta utan också. Och kanske skjuta lite stå också. Men vi börjar så här. Och utan puls också. Sen tar vi ett steg i taget. Ett steg i taget, vi får se. Vi får börja här någonstans. Ja, precis. Och då ska man ligga... Nu är det liggande vi ska göra såklart, det fattar vem som helst. Då, när du åker skidor då, så kommer du från det här hållet. Ja. Så då blir det ju att du lägger dig liksom så här. Och då kan man ta sig emot sig med händerna så här. Och så har du sånt där skidor på dig egentligen då. Så du måste tårna liksom peka ut. Mm. Du kan inte lägga dig så här, det funkar dåligt. Och så får man liksom lägga sig ner. Du tar stöd liksom också med benen så att du ligger. Ja, men det blir lite så, för du vill ju ligga så avslappnat som möjligt. Det är ju lite det som är målet då. Mm. Så ja. Jag tror att jag kommer ha svårt att bara komma ner. Ja, och då ska vi ha rullskidor du på sen. Du ligger så snett mot. Ja. Ska man inte ligga? Nej, det är just i och med att du har skidorna. Du måste liksom sprida ut benen lite så att du får plats med skidorna. Okej. Okay. Så här. Ja. Och sen så. Typ, eller? Ja, typ så. Du kan komma lite mer hitåt med liksom underkroppen. Okay. Så. Ja. Frågan är också så att du kommer ner där. Jag har ganska högt kindstöd. Så att du ser hålet. Kommer du ner så att du ser hålet? Jag ser hålet, men jag tror inte jag ser hela vägen fram. Nej, du vill ju se den också. Jag får nog... Du får kanske backa bak lite. Ja. Där. Exakt, för jag har jättehögt kindstöd nämligen. Okej, okay, shit. Men du kan lägga så att du har den handen, vänster handen, här under. Ja, okej. Okay. Så kommer du få mer stöd liksom. Det går att höja stödet om vi vill. Var ganska långt ifrån sen. Mm. Kan jag skjuta nu? Du kan, om du sätter fram slutstycket, då kommer det klicka. Så kan du få känna på hur trycket är. Det lilla? Ja, det är 500 gram. Rör du för fan den nästan? Så då kan du nu fattar jag. Då kan du dra bak den med pekfingret. Ja, den där? Ja, och så trycka fram med tummen där. Ja. Så. Och nu är det på riktigt eller? Nej, nu är det fortfarande ett klick. Mm.
Så då ska vi stoppa i ett magasin. För de förvarar vi här då, så att jag har dem någonstans när jag åker. Så stoppar man i det här under. Så. Så nästa gång du drar bak slutstycket och skjuter fram det igen, då är det laddat. Okay. Så vi kan skjuta en serie till innan vi kör med... Alltså som liggande eller? Ja. Eller vill du skjuta stå? Det kan vi göra. Nu har jag gjort det här, jag kan skjuta stå. Ja. Och det är då ganska, det är då ganska annorlunda mot för om du skjuter med ett jaktvapen eller liknande. Ja. Vi står ju med fötterna så här parallellt. Mm. Och så ska du komma så att du har armbågen mot höften. Mm. Så det gäller att liksom skjuta fram höften lite grann. Okej, okay. Fan. Höften ska liksom siktas liksom, säga emot de där fönstren liksom. Och så ska du ha handen på det här stågreppet då. Ja. Ska vi se hur du håller det? Ja, jag håller, jag har liksom, så här håller jag fingrarna. Mm. Och så har jag ett, en liten urgröpning för tummen där. Mm. Och så håller jag så liksom. Så att jag har egentligen tillräckligt bra stöd här för att släppa höger handen och fortfarande hålla ganska still. Och då gör man sen liksom likadant egentligen. Okay. Får jag testa? Ja. Det känns ju jobbigt att hålla så tycker jag. Ja, det kanske man inte behöver göra. Men den har du där som vanligt. Ja. Och så precis, du vill hålla... Jag skulle vilja hålla så. Ja, du kan hålla så. Men du, då har du svårt att komma ner med armbågen mot höften. Ja. Och, det stödet vill man ha? Det vill du jättegärna ha. Det är jättemycket bättre. Och du säger, då har du svårt att komma dit om du inte har liksom den här raka. Så. Men nu har du fortfarande inte armbågen mot höften. Det kommer vara svårt att få armbågen mot höften, känner du? Ja, det är en lite rörlighets... Ja. Rörlighetsgrej. Det är katastrof, det är just det. Men jag får trycka mot... Oj, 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 vilken skillnad. Ja. Det är ganska stor skillnad. Det är för att det rör sig hela tiden. Ja. Och då är det utan puls. Du vet inte hur jag har för puls just nu. Du var ju på fel tavla också. Jag måste nästan få in den så. Ah, för test. Här fattar jag vad du menar. Att man... Ja, för nu är det, det är så här vi gör liksom. Så att det är ju... Ja. Men jag fattar vad du menar. Att man måste gå in i... Ja. Exakt. Jag kan, ska jag stå här och skjuta utan puls, men då kan jag ligga still i den svarta pricken. Det kan jag göra. Ja, det kan jag göra. Mm. Men kommer jag med puls så kan jag inte det. Då går det inte att räkna med det. Utan då måste jag skjuta på rörelse. Mm. Så, men du kan få testa att skjuta. Stå också utan puls en gång. Och då kan du skjuta som sagt under den stora ettan. Så kommer du märka om du träffar eller inte. Ja. Tack. Jag fattar det. Jag ska försöka se om jag får lite... Att jag får lite stöd ändå på något jävla vis. För annars kommer det vara svårt. För som sagt, om du håller så här då får du att den blir liksom mycket längre. Ja. Du kan hålla så här också. Och då blir det ännu längre. Och då har du lättare att komma ner. Okej. Så. Så. In... Vi kan få den där. Så. Så. Ska jag testa så. Ja. Håller du så va? Ja, exakt. Och så ska jag stå så här. Ja. Och så får du ta fram höften så att du liksom försöker sikta med höften liksom bortåt så liksom. Så ja, precis. Och så du kommer dit, försöker komma dit med armbågen. Så nu om du drar bak slutstycket. Så, och så skjuter du fram. Nu är det laddat va? Ja, nu smäller det. Och då kan du sikta under den stora ettan. Fan, det är ju jättesvårt. Det känns som att det jag ritar cirklar. Ja, man brukar känna att man, det känns som att man vispar grädde med pipan. Ja. Så ska du göra. Rent flytt. Fan. Hatar det. Var det alla va? Ja, det var alla fem. Men vilken enorm skillnad. Nu hade ju den här pallen där, men... Ja, men det... Men en enorm skillnad eftersom... Ja, det... Du är all over the place. Ja. Och nu hade jag inte tekniken riktigt så jag kunde fästa. Nej, för det är ju, du vill ju... Du kan testa nu så här. Om du liksom, du vill ha...
armbågen. Liksom, du vill till att börja med skjuta fram höften. Mm. Och så sen komma ner med armbågen. Det känns som att jag... Men det gäller framförallt att skjuta fram höften och liksom bak med överkroppen lite. För att du behöver den, det fästet. Man behöver det stödet. Liksom. Det stödet, ja. För det var pallen i det här fallet. Ja, eller som om man hade haft den här armremman. Ja. Det är lite det. Det är, liksom, det är klart att man kan skjuta liksom jägarställning också. Alltså jag kan träffa med jägarställning också, men det är mycket, mycket svårare. Mm. Är det. Jämfört med att få stödet via höften. Alltså jag höll på med ganska mycket när jag var liten. Det var längdskidor och det var orientering och det var mycket fotboll och då även skidskytte. Och jag började när jag var så ung, så att jag, då var det mest att jag följde med syrran på träningarna och sådär. Pappa var ju tränare i klubben och så att då var det mest att jag bara följde med. Sen var det väl ändå skidskyttet som jag tyckte var roligast av det jag höll på med. Så det var väl därför det blev att jag men ändå sökte skidgymnasium och hela den biten, och att det var det jag valde. Då ska vi köra en liten utmaning och min tanke var att vi skulle köra med längre avstånd, men det går ju inte att fixa här. Eller möjligtvis med slangbälla, men det går heller inte att lösa. Så då har du hittat på en lösning som kanske kan vara hyggligt rättvist. Ja, vi ska skjuta stå. Komma in här, skjuta stå. Och du får ju skjuta på den vanliga ståpricken, den som är 11 cm stor. Medan jag ska skjuta på liggprick. Den är ungefär så här stor. Så den är väldigt mycket mindre. Och då har jag lagt till en liten regel där. Det är att du skjuter med puls. Ja. Och jag skjuter utan puls. Ja. Alltså jag kommer förhoppningsvis ha lite puls. Men alltså inte någon sorts tävlingspuls. Mm. Okej? Okay? Ja. Och du börjar. Ja, vi kör. Så jag flyttar mig här nu. Så mycket på spel nu, du står jättemycket på spel, det måste du tänka på. Det kan vara din viktigaste tävling i år. Ja, exakt. Chansen. Kan ha chansen. Ska åka och ställa om målet. Vad stor skillnad va? Ja, det är ju istället för att ha den att träffa. Ja. Ska du träffa den. Alltså, jäkla, så rörelse. Ja. Ja. Mm. Ja, men jag antar utmaningen. Ja. Jävla stort. Jag kommer tok chansa. Det är min ena möjlighet. Tok chansa. Nu är det din tur att få årets viktigaste tävling. Mm, det här är årets viktigaste tävling. I den här grenen i varje fall. Får du dra bak slutstycket? Ja, jag ska bara... Hitta in. Precis. Jag tycker alltid innan man ska köra så känns det hur bra som helst sen när det gäller. Ja. Oj, oj, oj. Lite snabbt. Ja. Oavgjort. Ja, tack. Bra jobbat. Team Technos är en rolig liten sammanslutning. Vad tycker du om det? Jag tycker det är jättekul. Det är roligt med det här lite nya, att man gör en uppstart med många, många olika idrottare från alla möjliga idrotter. Mm. Det är väldigt kul tycker jag. Och vi kanske får en möjlighet att träffas allihopa och testa på. Vad skulle du helst vilja testa av de som finns med? Oj, svårt. Vi pratade ju om backhoppningar tidigare, det vet jag väl inte om jag är sådär jättesugen på.
Men ja, det hade varit kul att testa diskus. Det hade varit lite häftigt. Det har jag aldrig testat. Nej, man hade testat lite friidrott på skolan och sådär, men inte mer än så. Jag tror dock att jag skulle vara jättedålig på det, men det skulle säkert vara kul att testa.